Nu är det bara elva dagar kvar till valdagen och det här snackar vi om idag. Friheten som begränsas när man inte har möjlighet att ta bussen, tåget eller spårvagnen är inte en liten sak. Livskvaliteten i livet upprätthålls när man istället får släpa hem sina matkassar till fots kan ta bussen från affären. För att inte tala om den stora omställning som samhället behöver göra. För att den ska kunna ske krävs att vi ändrar på våra resvanor. Och för att vi ska kunna göra det krävs en kollektivtrafik man har råd med, som har bra funktionalitet och som går när man behöver det. Därför har Vänsterpartiet presenterat en enorm satsning på kollektivtrafik runt om i hela landet. Det är dags för vänsterpriser i kollektivtrafiken. Om detta snackar vi idag. I studion finns jag, Anna Härdig. Under flera decennier har både röda och blå politiker låtit kollektivtrafiken halka efter. Den har sålts ut, gjorts till en kassako för utländska bolag, nedprioriterats och släpat efter i underhåll. De senaste 20 åren har priserna i kollektivtrafiken fördubblats trots att priserna i allmänhet har ökat mycket långsammare. Samtidigt så finns det stora behov av att både rusta upp och bygga ut kollektivtrafiken. Fordonsflottan ska ställas om till eldrift, vilket pressar upp biljettpriserna på många håll i landet. Men Sveriges kollektivtrafik måste vara både billig och klimatanpassad. När vi nu går in i en lågkonjunktur och dessutom ser priserna på mat, drivmedel och el rusa, så blir ett månadskort i kollektivtrafiken ytterligare en börda. Att kollektivtrafiken är billig och välfungerande är en förutsättning för att kunna användas i livspusslet och stå för livskvalitet. Med bussen blir turen till bibblan inte så otillgänglig, storhandlingen blir inte så jobbig, och tåget ska vara tryggt så att ungarna själva kan ta sig hem från fotbollsträningen. Kollektivtrafiken behövs dessutom givetvis för klimatomställningen eftersom bussen, tåget och spårvagnen till skillnad från bilen och flyget är ett effektivt och klimatsmart transportmedel. Huvudansvaret för kollektivtrafiken ligger idag hos regionerna. Men Vänsterpartiet tycker att staten ska ta ett större ansvar för att öka resandet med kollektivtrafik. Biljettpriset, turtätheten och funktionaliteten har betydelse för att fler ska ställa bilen och istället välja att åka kollektivt. Därför presenterade Nooshi en av valrörelsens största satsningar i måndags. Förslaget går ut på två saker. 1. Att biljettpriserna i kollektivtrafiken halveras genom att staten står för halva intäktsbeloppet genererat av biljettintäkter. Det ska helt enkelt inte vara så himla dyrt att åka kollektivt. 2. Att ett nytt investeringsstöd för kollektivtrafiken skapas för att öka klimatambitionerna med kollektivtrafiken och säkerställa förbättrad turtäthet, ställa om fordonsflottan och förbättra tillgängligheten. Turerna ska alltså vara täta, busshållplatserna fler och komforten ska öka. Men, tänker du, är inte kollektivtrafiken regionernas ansvar? Jo, visst är det så. Men i takt med att resurserna till kommuner och regioner holkats ur och regionernas enda sätt att få in mer pengar till kollektivtrafiken är att höja skatten och avgifterna, så tycker vi att det är dags att staten tar ett större ansvar för att finansiera kollektivtrafiken i hela landet. Du kanske också funderar över hur vi vill finansiera den här satsningen? Det ska jag berätta. Vänsterpartiet vill höja skatten för de som tjänar allra mest. Ingen som tjänar under 43 000 kronor i månaden får höjd inkomstskatt med vår politik. Den som tjänar 45 000 kronor i månaden får betala en hel hundring mer. Den som tjänar 70 000 kronor i månaden får betala 1 000 kronor mer. Det är en bra deal för att få en sjukvård och en skola som fungerar, en utbyggd och billigare kollektivtrafik, snabbare klimatomställning och i slutändan ett samhälle som fungerar bättre. Det är väl bara tillfälligt tänker någon. Nej, det är inte tanken. Vänsterpartiet vill ha halverade biljettpriser från nästa år och framåt. Under de första två åren ska staten stå för hela kostnaden. Samtidigt ska ett nytt system av kollektivtrafikens finansiering utredas, så att vi om två år kan få ett permanent system på plats med bra fördelning av kostnaden mellan regioner och staten. Biljettpriserna ska halveras. Idag har vi pratat kollektivtrafik och hur Vänsterpartiet vill sänka priset på biljetten, ställa om fordonsflottan och kraftigt bygga ut kollektivtrafiken. Innan vi stänger snacket för idag tänkte jag tipsa om en grej du kan göra om du vill hjälpa Vänsterpartiet i valet. Ladda ner supporterappen Agera. Det är enkelt. 1. Ladda ner appen till din mobil. 2. Registrera dig och välj hur ofta du vill få pushnotiser. 3. Det var färdigt så. Du kommer nu få notiser om små insatser du kan göra för att stödja Vänsterpartiet i valrörelsen. Det kan vara uppmaningar att sprida inlägg i sociala medier, tipsa vänner om artiklar, debatter och aktiviteter. Eller saker du enkelt kan göra själv eller tillsammans med vänner. Du väljer själv hur aktiv du vill vara och hur ofta. I appen hittar du också länkar till fakta om Vänsterpartiets politik och tips på andra sätt du kan bli aktiv i partiet. Ju fler vi är som gör en insats, stor eller liten, det så större chans för vänstern att växa sig starkare. Gå in på vänsterpartiet.se supporterappen för att läsa mer. Tack för att du har lyssnat.